Arbetet som polis handlar inte bara om att bekämpa brott, utan också om att ta hand om människor som mår psykiskt dåligt. Ja, jag förstår det. Ta det i ditt tempo då. Får jag prata lite med dig? Är det okej? Ibland behövs polisens hjälp för att förhindra att människor som lider av psykisk ohälsa skadar sig själva och eller utgör en fara för andra. Min uppfattning är ju att många psykiskt instabila människor är ganska ensamma idag. Vi har inte kvar de här stora institutionerna vi hade förut där de faktiskt samlades. Utan många bor i lägenhet och ska klara sig själva och har det ganska tufft. Känner jag också. Men det är jättesnött. Kanske man kan få lite varmt. Ja, det tror jag säkert. Vår uppgift som poliser det är ju mest att se till att de kommer under vård. Och när de är farliga och utåtagerande, då är det inte ambulansen som kommer och hämtar dem, utan då får de åka polisbil.